Mitt namn är Matilda Högberg och jag arbetar som en så kallad influencer. Och jag är transsexuell. Och när jag föddes så föddes jag i en pojkkropp. Jag var en pojke i det yttre. Men jag kände relativt tidigt att någonting inte var rätt. Att någonting inte stämde. Men det var faktiskt inte förrän jag var 15 år som jag väl förstod att jag var transsexuell. Och då påbörjade jag en utredning om könsbekräftande vård. Vilket innebär att du träffar psykologer och läkare och allt däremellan för att få en diagnos om könsdysfori. Och den här processen tog nog mellan 3-4 år förrän jag fick göra min slutgiltiga könskorrigerande operation. Och sen dess har jag faktiskt aldrig tänkt tillbaka, jag har aldrig ångrat mig överhuvudtaget. Och jag är så otroligt tacksam över att vi kan få den vård och hjälp vi behöver i Sverige gratis. Det är inte många andra platser eller andra länder som har den vården, så det är jag otroligt tacksam över. Och om det är någon där ute som är transsexuell eller har de tankarna, så vill jag bara berätta för dig att det kommer att bli bättre. Alltså, bara kämpa. Det är jobbigt nu och processen tar lång tid, men det är värt det, för i slutändan så får du bli dig själv. Och jag vet exakt hur jobbigt det är. Jag kände under de här åren, så kände jag definitivt att det var svårt. Men man kommer ut på andra sidan och man får bli sig själv till slut. Och det är värt det.